Hallå Sandra! Hej Anna-Lena! Då står vi utanför vår butik. Mm, det är ett fantastiskt fint höstväder. Ja, jag filmar lite så snett vid entrén för att man ska se glittraskylten. Och ska vi ja, ta oss mot entrén? Här är ju vår butik och vi har ju våra kompisar Ojan Pärre som bor i källaren hos oss. Ja. Då går man in genom den här dörren. Mm. Hej hej! Och här är det en liten trapp. Här det är 1, 2, 3, 4, 5, 6 små trappsteg. Eller hissen kan man också ta. Och hissen har vi där. Och den är lite specialare så det finns en ringklocka där man kan ringa på så får man assistent. Om den bråkar, den. Precis. Mm. Och då kan man titta när man kommer in här så har vi två butiker. Och den ena är Vackertassen, djuraffär och en hundfrisering. Och åt andra hållet så har vi garnaffär. Mm. Och kassan är rakt fram. Mm. För båda. Precis. Dra ett litet svep dit. Jag drar ett litet svep här. Mm. Och det är här man hittar garnet. Mm. Vad säger vi mer? Vi säger varmt välkomna. Öppettider måndag till fredag 10-18 och lördagar 10-15. Och vi har ju så att man kan skicka med DHL och Postnord vid utkörning i Bodens centralområde. Perfekt. Varmt välkomna. Hej då. Hej då.